När vi öppnar Bibeln och kommer till Nya Testamentet då hittar vi fyra böcker. Och de handlar alla om Jesus. De här fyra berättelserna, vad är det då för någonting? Jo, man skulle kunna säga att det är en biografi om Jesu liv. Men även om de faller inom ramen för den grekoromerska romerska liksom, berättartraditionen av en biografi, så finns det ett bättre sätt att se på de här fyra Böckerna. det är att se dem som nyhetsartiklar eller nyhetsreportage där de säger att Titta! Det här har hänt! Förstår ni? Och evangelium betyder ju just det. Goda nyheter eller ett glatt budskap. Först har vi de tre synoptikerna, Matteus, Markus och Lukas. Och de berättar lite på samma sätt, de utgår från samma källa. Och även om det finns likheter, så finns det också skillnader. Evangelierna det har olika målgrupper. De har olika syften med varför de skrev. Och Den här tidens nyheter, då, att de ville förmedla det ville de förmedla på olika sätt, därför att också författarna var olika. Ska vi kika på de olika? Vi har Matteus först. då. Som år 60 någonstans skrev. Hans primära målgrupp det var judar, troende judar. Och han ville beskriva Jesus som, som Messias. Och han var fokuserad på vad Jesus sa. Och hans nyckelbegrepp skulle man kunna säga det är himmelriket. Sen kommer det då till Markus, som skrev lite tidigare, förmodligen år, runt år 50. Och han skriver till icke-troende. Han vill beskriva Jesus som en tjänare. Och han var väldigt fokuserad på det Jesus gjorde. Och Hans nyckelbegrepp det är genast. Därför det hände så mycket under snabb tid. Sen kommer Lukas, läkaren. Han skrev också runt år 60, precis som Matteus. Han skrev till icke troende och primärt till en person, Teofilus. Vem nu han var. Och han beskriver Jesus som frälsaren eller räddaren. Och han var mer fokuserad på hur Jesus kände. Vad rörde sig i hans inre? Och ett nyckelbegrepp för Lukas, det var människosonen. Sen har vi då sist Johannes, som skrev lite senare, runt år 90. Och Han skrev till grekisktalande troende. Och Han beskriver Jesus som Gud. Och Det handlar mycket om vad Jesus var. Och Nyckelbegreppet för Johannes, det är ordet tro att de ska tro att Jesus är Messias, Guds son. Men idag då, så ska vi stanna upp kring Markus. Vem är då Markus? Ja, Markus är ett latinskt namn som, eh, som han hade fått. Och Han behärskade det latinska språket. Men han hade även ett hebreiskt namn, nämligen Johannes. Så att eh, Markus var inte en av de tolv lärjungarna. Men han var med dem. Han var kusin med Barnabas. Och Han fanns med i flera av de första kyrkans liksom, stora profiler. Han var personlig assistent till både Barnabas, men också till Paulus och slutligen till Petrus. Och där Markus enligt traditionen var tolk åt Petrus när han var i Rom. Det finns en kyrkofader som heter Papias. Han sa att Markus var något av ett språkgeni. Markus skulle kunna armeiska, grekiska, hebreiska och latin. Vilket var väldigt bra för Petrus när han reste och han predikade. Och även ibland så kan Markus ibland kallas det helt enkelt bara för Petrus-evangeliet. Eftersom... Det är så mycket utifrån Petrus synvinkel. Det är Petrus berättelse om vad som hände. Markus, han nämns alltid tillsammans med någon annan. Inte någon gång i Bibeln så står hans namn självständigt, utan alltid tillsammans med någon annan. Han var en bra medarbetare. Och I Guds rike så behövs det många bra medarbetare. Och förmodligen så kan man tänka att Markus skrev detta evangeliet på uppdrag av Petrus eller för att de troende ville höra Petrus berättelse, och därför skrev han ner. Det finns en tradition, som kallar. där Markus också får ett annat namn nämligen klumpfinger. Och kanske det här. Det var så. Och det blir lite häftigt att i så fall har en klumpfingrig man skrivit ner en, stor, eller en viktig del av Bibeln. Gud kan använda vem han vill. Det var lite om Markus. Men vem var då Markus mottagare? Ja, primärt kan man säga att Markus är skrivet för icke-troende och dessutom icke-judar. Varenda gång som det förekommer ett arameiskt ord, så förklarar Markus det. Och Han förklarar också de judiska traditionerna så att de nya grekiska och romerska läsarna kunde förstå och sätta sig in i situationen. Och Det är väldigt fokus på vad Jesus gjorde. Och Det är ett stort fokus på hans död och hans uppståndelse. Det kan vara bra att när vi nu att studerar Markus att titta på uppbyggnaden och strukturen. Därför att det är den samma struktur som både Lukas och Matteus sedan tar efter och använder sig utav. Den första delen av Markus Evangeliet från kapitel 1 till kapitel 8, där har som man kan säga, temat Jesus kom för att tjäna. Och Vi kan läsa hur Jesus botar sjuka, hur han tjänar, hur han befriar, hur han hjälper människor. Och Redan i det första kapitlet botar han, han tre olika personer. Och Sen bara rullar det på och det går fort i Markus berättelse. Allt ska ske genast, och nu och här. Genast sa han det och genast for han över sjön. Jesus. Han kallar lärjungar, han förlåter synder, han utser apostlar. Jesus stillar stormen, han botar en besatt man, han mättar 5000, botar en dövstum, en blind. Och sen i rasande tapp så leder det fram till kapitel 8 och 9. Och då har det redan gått två och ett halvt år. Vi ska se en bild som beskriver på hans resa. Det börjar nere vid Jordanfloden. Jesus hur han döps. Och Sen så är han verksam i Galileen. Och Sen så drar han sig och vandrar norrut. Och Han kommer sen till Caesarea Filippi. Markus eh, ram var just det här. Och Sen så finns en genomgående, från första åtta kapitlen, så finns en genomgående tråd. Det kallas för den messianska hemligheten. För vi läser i Markus kapitel 1 flera gånger, och kapitel 3, kapitel 7, kapitel 8 gång på gång hur Jesus säger åt olika personer att de inte får avslöja vem han är. Faktiskt nio gånger säger han det. Ett exempel på det, det är i Markus kapitel 3, och vers 11. Där Det står så här. När de orena andarna såg honom föll de ner för honom och ropade du är Guds son! Men han förbjöd dem strängt att avslöja vem han var. Och så kommer den här dagen i Cesarea Filippi då Jesus samlar sina lärjungar och säger vem säger människorna att jag är. Och Några svarar då att ja, du är väl en stöparen, säger stöpare. En del tror att du är Elia. Men så säger Jesus Men vem säger ni att jag är? Och Det är då Petrus tar till orda och säger Du är Messias. Men eftersom det här är Petrus evangeliet så finner vi inte att Jesus berömmer honom och säger att du är klippan. Utan den informationen får vi gå till Matteus för att få. Men varför just då Cesarea Filippi? Den här lilla staden det låg på, i norra Israel, beläget på Hermons bergsfot. Ungefär på 1000 meters höjd. Och Där kom det fram vatten rakt upp ur marken. Det var där som Jordanfloden började. Det var begynnelsen, eller källan, till Jordanfloden. Och det här har länge varit en fascinerande plats. Och där Man har tillbett olika slags gudar just på den här platsen. Det var också här. Så mycket av Balsdyrkan i Gamla testamentet eh, pågick. Så Herodes son, Herodes Filip, som var son till Herodes den stora. han hade byggt flera stora spektakulära palats och tempel på den här platsen. Och det här var ett center för tillbedjan av två olika individer. Den första var Cesar. kejsaren. Som hade... Det var en människa som hade utropat sig till Gud. Men man bad också till en annan person, det var nämligen guden Pan eller ban. Det var en Gud som hade uppenbarat sig som människa. Så på den plats där man tillber en människa som utropat sig till Gud och en Gud som har blivit människa. Där, på den platsen, så frågar Jesus lärjungarna, Vem säger ni att jag är? Och när Petrus så säger, du är Messias, alltså jag vet nu vem du är. Och det var då som vi kan läsa i Matteus evangeliet, i att, att det är då som Petrus får höra de här orden, Du är Petrus, du är klippan, och på den klippan ska jag bygga min församling. Och så säger den de här orden, och helvetets portar ska inte få makt över den. De här grottorna som gick in i berget vid Caesarea Filippi, de kallades just för helvetets portar. Och Det var där man sa att här bor underjordens gudar som kommer ut här. Så man kan säga att Jesus säger till dem att, att oavsett vad som händer, oavsett vilka mörka makter det finns i världen. Och för judarna var just den här platsen en ohelig plats dit man inte ens fick gå. Men på den platsen så sa Jesus att inte ens mörkrets mörkaste makter kommer någonsin få makt över min församling. Inget kommer att kunna hindra den från att växa. Så i Markus, kapitel 8, så står det så här, vers 31. Därefter började han att undervisa dem, och han sa att Människosonen måste lida mycket och bli förkastad av de äldste och överste prästerna och de skriftlärda. Och, säger han, bli dödad och uppstå efter tre dagar. Detta sade han nu helt öppet. Petrus drog honom då åt sidan och började förebrå honom, men han vände sig om. Och när han såg lärjungarna så tillrättavisade han Petrus. Håll dig på din plats, Satan. För dina tankar är inte Guds, utan människors. Sen tar Jesus med sig Petrus, Jakob och Johannes upp på ett högt berg. Och där förvandlas Jesus inför deras ögon. Och de får se honom som förhärligad. Och han lyser som solen. Och helt plötsligt så dyker upp två andra personer. Det är Mose och Elia. Och De står och pratar med varandra. Och Där står Petrus, Jakob och Johannes och tittar på. Och Petrus, som förmodligen hade svårt att hålla tyst, utbrister då. Ska jag bygga tre kojor åt er så att ni kan vara här och bo här? Och då försvinner alltihopa. Och så hör de en röst från himlen som säger. Detta är min älskade son. Och det är ungefär som att han att Gud skulle titta på Petrus och säga, lyssna på honom och prata inte så mycket. Så efter Caesarea Filippi så har det hänt någonting. Nu är Jesus helt öppen med vem han är och vad han ska göra. Och Det är också nu som Markus evangeliet saktar ner. Åren det börjar bli veckor och veckor blir dagar och slutligen timmar. Och det är nästan som att tiden står helt stilla då Markusevangeliets stora kärna presenteras nämligen Jesu död och hans uppståndelse. Och kanske man skulle kunna sammanfatta hela Marcus evangeliet då i en enda mening. Markus säger så här... Människosonen har inte kommit för att bli betjänad utan, för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. När vi studerade Matteus evangeliet så sa vi att Matteus vill koppla ihop Jesus med judarnas egna förväntningar på Messias. Och typ säga, ser ni inte, märker ni inte? Det är Jesus som är Messias. Vi kan nu se att i Markus, att han också vill koppla ihop Jesus med det gamla testamentet och de profetier om en kommande Messias. Men han gör det inte genom att bombardera läsarna med gamla testamentliga citat. Utan han låter istället berättelsen få tala. I gamla testamentet så finns bilderna av både en kommande kung men det finns också berättelser om en lidande tjänare. Och genom tiderna så har judarna ibland haft svårt att få ihop den här bilden av sin Messias. Och Markus, han vill då betona att jo, Jesus han måste ge sitt liv, han måste dö. Och det som utmärker Markus, det är att han, att han berättar om Jesu lidande. Det är att han, även om Jesus lider, så lider han med ett syfte. Det är Jesus som håller i taktpinnen. Han vet vad han ska göra. Och han vet också varför han måste göra det. För att ge sitt liv som lösen. För många. Lidandet det är inget slutmål för Jesus. Han ser bortom det. Han ser bortom döden. Och det här blir då, då blir sista måltiden Någonting av en proklamation. Och Det blir en predikan i sig. Och I Markus 14 Så skriver Markus så skriver här att medan de åt så tog han ett bröd, läste tackbönen bröt det och gav det åt dem och sa 'Detta, ta detta, detta är min kropp'." Och han tog en bägare, tackade Gud och gav den åt dem, och de drack alla ur den. Och han sa' 'Detta är mitt blod, förbundsblodet som blir utgjutet för många' Det finns så mycket mer att säga om den här fantastiska boken. Markus, han skriver personligt, han skriver applicerbart, han skriver det tillgängligt för våra liv. För om det finns någonting som är tydligt här i Markus, så är det att han inte bara skriver informerande. Han skriver formerande, för att vi ska formas. Två saker jag skulle ändå vilja säga om den här boken. Det är för först att Jesus kallar sina efterföljare till ett övernaturligt liv. Markus är en evangelist som flest gånger berättar om under och mirakler som Jesus gör. Minst 18 stycken finns nedtecknade. Men Jesus stannar inte vid att själv göra under och tecken. Utan vid flera tillfällen så kallar han till sig lärjungarna och ger dem i uppdrag att gå ut och göra samma sak som han själv har gjort. Och sen sänder han ut dem att berätta dem de glada nyheterna, det glada budskapet och ge dem makt att driva ut demoner och bota sjuka. Och i Markus blir det tydligt att Jesus inte bara... Det är inte bara hans ord som ska lyssnas till. Utan hans liv, hans gärningar ska också tas efter. Och Det är intressant att hela markus evangeliet slutar med en slags arbetsbeskrivning för lärjungarna hur de skulle leva. Men kommer man till sen, kapitel 16 då, i Markus, som är det sista kapitlet. Så har de äldsta manuskriften ett litet kort och avhugget slut. Så här slutar de flesta av de äldre dokumenten. Då står det så här. De lämnade graven, och det är då kvinnorna, och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting eftersom de var rädda. Punkt. Faktiskt är det lite värre än så. Därför att det står egentligen så här, att de sa ingenting eftersom de var rädda för... Och sen är det inte ens punkt. Det var sluta mitt i. Men det slut som vi har, det skrevs förmodligen till lite senare. Och Jag tycker att det är ganska fascinerande. För Det innebär att en tid efter att markus Evangeliet skrevs så skrev de ett slut som stämmer överens om med både Mattias och Lukas och Johannes slut. Och de är på något sätt... Ett slut som blir ett bevis på vad som sen hände. Det står så här Markus kapitel 16 vers 15. Att han sa till dem, gå ut i överallt i världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror, ska bli döpt och, ska räddas. Den som tror och blir döpt ska räddas, men den som inte tror ska bli dömd. Dessa tecken ska följa de som tror. I mitt namn ska de driva ut demoner. Och de ska tala nya tungomål. De ska ta ormar med sina händer. De ska inte bli skadade av de dricker dödligt gift. Och de ska lägga sina händer på sjuka och göra dem friska. Och sen fortsätter han och så avslutar med att säga att de gick ut och predikade överallt. Och Herren bistod dem och bekräftade ordet genom de tecken som åtföljde det. Om den här nu är skrivet i efterhand så är det kanske mer ett reportage att det här var vad som sen hände. Och Det stämmer överens med apostlärningarna vad vi kan läsa om lärjungarna där. Marcus. Det är ett actionfyllt äventyr om hur de första lärjungarna kom att följa Jesus. Och Jag tror att vi alla behöver fråga oss en fråga. Vilka tecken följer oss? Förvandlas människor runt omkring oss? Får vi se sjuka helas och bunna bli fria? Det andra jag skulle vilja säga är att Jesus han kallar sina efterföljare till ett överlåtet liv. Det är som Markus vill, vill få fram, där att, att du kan fascineras av Jesus och liksom lära dig om honom utan att egentligen följa honom. Men det är att följa Jesus som är det viktigaste. Det är viktigare än någonting annat. Om Jesus gick från folkets applåder till att vilja ha någon korsfäst så behöver vi inse att hans lärjungar att de också kan räkna med att det kristna livet kommer att kosta på. Många bibelforskare de är överens om att Markus skrev till dem som hade blivit Jesu efterföljare i Rom under 50-talet. Och då skedde en stor förföljelse. Markus fångar upp Jesu ord i kapitel 8, där Jesus säger så här. Om någon vill gå i mina spår, måste han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Till den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min och evangeliets skull, han ska rädda det. Vad hjälper den en människa att vinna hela världen om hon får betala med sitt liv? Men vad ska hon då köpa tillbaka sitt liv? Den som skäms för mig och mina ord i detta trolösa och syndiga släkte, honom ska också Människosonen skämmas för när han kommer i sin faders härlighet med de heliga änglarna. Och här finns en stor utmaning, att följa Jesus. Och Markus, eller Petrus eller vem det nu var som uppgav till det här evangeliet beskriver att, att lärjungarna gång på gång att de var mänskliga. Och de försökte efter bästa förmåga att följa Jesus. Och Markus, han lyfte gång på gång upp lärjungarnas egna misslyckanden. Deras misslyckande att försöka att leva ett överlåtet liv. Några exempel. De förstår inte liknelserna, står det i Markus 4. De förstår inte vad Jesus lär, står det också i Markus 8. Petrus, han säger emot Jesus. De misslyckas när de ska göra mirakler. De argumenterar om vem som är den största. Och de ber om positioner i himlen. Judas, en av lärjungarna, utlämnar Jesus till myndigheterna. Och de somnar när Jesus har det som tuffast och ber. Verkligen mana lärjungarna. Be tillsammans med mig. Och då de somnar de. Petrus förnekar att han ens känner Jesus och alla lärjungar flyr när Jesus arresteras. I Markus evangeliet är Jesu lärjungar långt ifrån felfria. Istället så är de elever som upprepade gånger snubblar. Och jag tror att Markus, han skulle gilla uttrycket Kom, låt oss snubblande följa Jesus tillsammans. Och Det här tjänar faktiskt som en viktig Berättelse i evangeliet. Lärjungarnas misslyckanden visar på Jesu tålamod men också på Jesu kärlek till oss. Lärjungarna misslyckas och då har blivit vittnesbörd om förlåtelse och om försoning. Gud överbrygger klyftan mellan det mänskligt otillräckliga och skapets krav. Och vi kan se hur Markus hur, hur hur dåligt lärjungarna fungerade utan den helige Ande. Markusevangeliet blir påminnelsen om att ska ni leva som Jesu efterföljare då behöver ni bli fyllda av hans helige Ande. Och att vara en lärjunge till Jesus det är en resa där vi kommer att falla, vi kommer att snubbla, vi kommer att göra misstag. Ibland kommer vi att vilja kasta in handduken. Men då finns Jesus där för oss. Den helige Ande är vår hjälpare. Och Han kan trösta oss. Och Han genom sitt liv har visat ett exempel. Att Det är genom att tjäna som vi kommer göra den största nyttan. Då vi läser Markus så finns det ändå två ord som sticker ut. Som återkommer gång på gång och tillsammans bildar ett tydligt budskap. Det här är, första ordet är ordet fruktan eller rädsla. Och det är ordet tro och tillit. Jesus uppmuntrar och utmanar sina lärjungar att inte vara rädda, att inte tvivla, att inte, vara, inte frukta. Utan istället lita på honom, förtrösta på honom. Om nu Jesus är Guds egen son, så lita på mig. Och det här är goda nyheter. Evangeliet är goda nyheter att vi inte behöver vara rädda för det som finns här i världen. Eftersom Jesus har övervunnit världen och vi har vårt hem i himlen. Och Vem behöver då vara rädd? Markus utmanar oss till att leva ett övernaturligt liv och ett överlåtet liv. Ett liv som är värt att leva. Även om det skulle komma att innebära lidande och förföljelse. Ska vi be? Herre, jag tackar dig för att denna Marcus, denna stumpfingrade man, har skrivit ner de här orden. Och är vi fascineras över hur du kan tala till oss genom det här. Du väcker en längtan att både leva ett övernaturligt liv, men också ett överlåtet liv. Där även om vi kommer snubbla och falla, så finns du där. Och du tar upp oss, och du hjälper oss och du leder oss. Tack Jesus för att du uppstod från döden. Att du idag lever och att vi idag kan få följa dig. Precis som de första lärjungarna gjorde. Amen.